Tack för det. Jag tänkte säga, eller inleda med att säga att för mig som född och uppvuxen längst ut med ett av våra pendeltågsnät så känns det ju naturligtvis extra roligt att få vara med och få ta ett första symboliskt spadtag för just en ny pendeltågstation. Jag vill också säga att det blir just här i Vega känns för mig extra roligt. Inte bara för att Vega ju, tror jag, för många i Stockholmsregionen, jag vet många i Haninge, har en stor symbolisk betydelse för just friheten, utan också för att här har utkämpats strider som har haft betydelse för människors vardag. Inte långt härifrån så öppnade ju Sveriges första hamburgerbar, Vegabaren, där Erik Engström tog strid mot myndigheter för att få sälja hamburgare på den tiden det var förbjudet. Han sålde dem under benämningen tillplattade köttbullar och efter en lång strid så gick han segrande ur just den kampen. Och tack vare honom så har vi var man rätt att köpa vår hamburgare i våra gatukök. Den symboliken till idag, ja, den kan bli något svår att göra och haltande, men låt mig göra ett försök. Och det handlar ju om att friheten i vår tid i väldigt hög utsträckning ju handlar om att ha ett bra och tryggt boende, men också i att kunna röra oss och få vår vardag att fungera i möjligheten att ta oss till jobbet, i besök med nära och kära, i vänner, i hämtning på förskolan eller i inhandling i matbutiken. Och det är ju någonting som kollektivtrafiken väldigt ofta kan vara en del i, en väldigt viktig pusselbit i. Inte minst i Stockholmsregionen där det kollektiva resandet är så stort. Här kommer ju Vega att bli en väldigt viktig knutpunkt, får jag hoppas, i där bostadsbyggande, ny infrastruktur och ny kollektivtrafik möts. I vad som oftast är, skulle jag säga, en dialog och ett samarbete när det är som bäst. Mellan landstinget, SL och kommunen, i det här fallet Haninge, och staten, i det här fallet genom Trafikverket. Här ska ju om några år inte bara finnas en ny pendeltågstation, här ska om några år också finnas, om jag inte är felunderrättad, över 3000 bostäder och därmed boende för 10 000 nya invånare i Haninge. Och det är klart att kan vi med bra och attraktiv kollektivtrafik hjälpa till i det arbetet, så tycker jag att det är det minsta vi kan göra. Men låt mig med detta också säga att det är ju ett arbete som ibland tar sin tid. Och det tror jag alla vet som har varit med i det här projektet. Mehmet nämnde det tidigare här också, att det tar sin tid att få såna här saker på plats. Det kräver dialog, det kräver att vi vrider och vänder på alla stenar och det kräver att alla konstruktivt vill vara med och hjälpa till. Och därför skulle även jag vilja rikta ett stort tack till alla som har varit med i arbetet så här långt. Det har pågått i december i idéstadiet. Jag vet att 2007 togs för ett första formellt steg i det som idag blir ett första symboliskt spadtag. 2019 hoppas vi att de första pendeltågen ska kunna rulla in här för att både hämta upp och lämna av sina nya passagerare. Och parallellt med detta så kommer här att växa upp nya bostäder och nya möjligheter för människor att både leva och bo bra och i kollektivtrafik nära lägen. Så ett stort tack skulle jag säga till alla inblandade så här långt. Jag tänkte säga ett stort lycka till, det vore fel och förmätet, men ett stort tack också för alla som nu ska vara med i det arbete som stundar med att verkligen få bygget igång, pendeltågstationen på plats och bostäderna ur jorden. Jag är övertygad om att det här kommer bli väldigt, väldigt bra. Och jag vill gärna från min horisont markera att det jag sett och det vi ser här i dialog och bra samarbete gärna är någonting som vi ser mer av runt om i hela Stockholmsregionen. Därför att det är så vi skapar grund för just det som vi behöver mer av. Samarbete och dialog som skapar grund både för nya bostäder som vi så väl behöver, men också nya kommunikationer och en förbättrad kollektivtrafik. Stort tack!